dåren. Det här kortet står för förändring. Att våga vara spontan och göra nya saker. Vet du vad Grim Reaper är? Hur så? När vi har fått tag på övervakningsbilder från en bensinstation. 5 minuter efter olyckan. Och den som står bredvid bilen... Hade på sig en Grim Reaper-jacka. Han hade lånat den. Svante? Mm. Av vem då? Av en kompis. Men man kan väl inte bara låna en sån jacka hur som helst? Tydligen. Varför har du inte sagt det tidigare? Men jag tänkte inte på det. Men du är säker på att han hade en sån? Det var det värsta ögonblicket i mitt liv. Han står här och säger att han har dödat en annan människa. Alla våra framtidsplaner om barn och giftermål försvann så här. Så jag minns varje nyans i hans röst. Jag minns hans ögon. Och jag minns självklart vad han hade på sig. Förlåt. Den här kompisen, vem är det? En kompis bara. Heter han något, kompisen? Johannes. Du har inte hans nummer? Jag tror det. Kejsaren. Det här står för de manliga sidorna hos oss. Om styrka och attraktion. Du och din brorsa har olika pappor med samma mamma. Ni har hängt ihop i alla år. In och ut på olika fosterhem. Blivit rätt tajta med åren. Måste ha varit en darrig upplevelse att helt plötsligt stå där med en död MC-president på halsen. Du måste ju ha vetat vad de skulle göra med Svante. Och med dig för all del. Du. Mm. Du snackar en massa skit. Eller hur, Roger? Så ringer din bror upp och då ser du din chans. Om Svante tar på sig skulden för olyckan så har han alibi för mordet. Dessutom klarar din bror sig undan. Du fattar ju ingenting. Men vad är det jag ska fatta? Han har haft tillräckligt mycket med skit. Jo. Jag har tagit hand om honom sedan han var liten. Jag har för fan blivit hans morsa. Han har bara mig, fattar ni det? Du måste förstå en sak. Du måste hjälpa oss att reda upp den här skiten. Annars kommer du åka dit. Så enkelt är det.